Dere tenker jo at vi snakker litt sånn der. Ja, det gjør vi. At vi synger litt når vi snakker. Ja, det tycker jag. Det är alltid koselig når dere prøver dere på norsk. Men vad betyder selvfølgelig? Vad trevligt? Nei, selvfølgelig betyr, hvis du sier sånn, har du det bra? Ja, selvfølgelig. Ah. What's not to love, liksom. Ja, ah, men selvfølgelig. Selvklart betyder det. Ah. Men kanskje jeg måste svorska lite. Så jag sa precis, hej, självklart. Ja, ja, det sa du. Ja, men jag försökte komma på vart din dialekt var. Nej, Oslo. Aha, ah, ja, ja, ja. Okay. Det är Norges huvudstad. Jag tänkte säga så här, jag hörde att det var ifrån Bergen. Var det? Nej. Min yngste son säger alltid, hvis vi ska någon sån, inte gör något flaut. Mens Pernie, hvor det är ganska mycket som är lite flaut, det är han inte flau över. Så vad är flaut? Pinsamt. Ah, flaut. Ja, pinsamt. Gör inget pinsamt. Alltså, sitt inte i bilen och sjung. Då är hela min jävla familj jävligt flaut.